Hej och välkomna tillbaka till Mix. Idag är det en ny video. Idag är det bara med mig idag. För idag ska jag ha lite story time. Varför jag varit bort. Varför jag varit bort så det är en bra länge nu egentligen. Jag ska börja nu så det är kort enkelt. Jag har varit ute och festat på fridagen. Och så det var jag med kompisar. Och så kände jag på morgonen bara att jag vaknade. Att det här att jag hade så det är en sjukt öra. Så jag tänkte bara att nej, men jag har kanske lite öronvärk. Och så var jag så det att jag tänkte bara att det har ingenting med mig, men jag tänker att alltså, jag får ut och kul med kompisar på nytt bara. För jag som börjar arbeta mycket, jag vill ha alltså, kul med kompisar. Får ut, hade så det en helt kul, trevligt allting. Och så det vaknade upp på morgonen, så hockade jag att bara att jag hade ännu sjukare att göra. Och så tänkte jag bara att det kanske var bättre om vi måste få hämta antibiotika till sjukhuset. Så jag får till sjukhuset på kvällen då. Så då hockade jag att det här att ansiktet mitt börjar som den bete sig konstigt. Som ni hockar att jag kan som exempel inte stänga helt öga. Jag kan inte som inte le riktigt 100%. Och här på grund av att jag har som en muskel som är infekterad jag bak. Som inte riktigt funkar nu. Men här kommer tillbaka. Men då om vi ska gå tillbaka till varför jag tog så länge då. Så var jag här då. Tidigt på söndagen så får jag första gången till sjukhuset och kollade så det är bara var öra och varför jag var sjuk. Men då jag det här så hittade jag inte någonting och så får vi hem tillbaka. Och då sa han då så kände jag bara att nej men oj att det som visste det att smaken var konstig. För jag satt och checkade karket hemma och bara som gamea och typ spela så det är långt bara för jag skulle nästa dag till arbete. Och så började jag haka bara att jag gick som snett vet du, med mun i min och jag kunde som inte sådär känna den smak riktigt och jag kunde som inte stänga ögon riktigt och började vara så irritera. Och då det här så ringde jag mamma och så får jag hem till henne och så hockade direkt att nu är det någonting fel. Så då får jag till sjukhuset i Eppis tillbaka igen. Så berättade jag att där och allting så fick jag inte akuten. Och fick vara som därlig en stund då. Och så kände jag bara att det som var krampa i huvud, jag hade sjukt i huvud. Och så vad heter det, fick som börja fundera om det skulle vara som hjärnblödning och shit det. Jag sökte vi också fisk på samma gång. Back till det story då. Så då det här så visste inte vad om det var hjärnblödning så det tog kontakt med läkare från Åbo eller som först i Vasa och Vasaläkaren tog kontakt med Nobo och då måste jag få till akut med akutläget till Vasa och de skulle som ta olika sådär blodprov och tog magnetröntgen med mig och så att det här låg jag på Vasa sjukhuset då i 3 dagar och så fick jag få hem. Jag hade fått min medicin och allting. Men så började jag som mår, så det är illa då, så jag bara som kände bara att jag skulle som spy eller jag som kände att jag orkar inte någonting. Så får jag till Jeppis en gång, jag mår bra igen och jag fick som den med verkmedicin som bara heter exempel hjälpt mot illamående och mot verk och till det. Och så kände jag bara, men okej, nu är det helt okej. Och så nästa dag igen så kände jag samma sak att jag bara kunde inte äta när jag spyr bara. Och så får vi hem igen för jag mår bra helt okej. Men så tog 3 dagen då vi fot och så fick jag föras till Vasa sjukhus igen då. Det tog blod genom armen till ryggen min för att jag hade ryggmärgen min. Det där tog ryggmärgsprövningen på mig så hade som lekt att jag hade som felat det tog ryggmärgsproven av mig. Och så det här då. Ursäkta. Så heter lagde blod och så var jag bra några dagar, 2 kanske dagar max tror jag, 2. Oh my god, vänt lite. 2 sekunder här. Jag ska testa se om man ska kunna. Får man bara botten upp såklart. Nåja, back to heto, så det här kände jag att jag kunde som inte det gå riktigt normalt. Det var som sådär att balansen min var som sådär dålig, vingla. Jag började som, jag var som karusell. Och så fot i Jeppis då igen.
Och då det här så kände jag bara att ja, det här att som sådär att det som tog sådär jag funderade och skulle göra, så var det följt av mig som en kelataxi då till Vasa sjukhus. Och därifrån då så det här så låg jag som då på Vasa sjukhus i 4 dagar hade låg, för jag hade på grund av det så hade jag som det här kristallsjukon heter, och det är på grund av att du som kände att det som snurrar i hela världen som karusell, ja, inte mer än här, men så jag låg där på sjukhuset, lite olika tester. Och så tog det som en fysioterapeut för mig. Tog magnetröntgen. Jag hade en läkare som kom och tog tester som är olika till glasögon för att se då mina ögon snurrar. Och sånt och så. Det hade varit från torsdagen till måndagen så fick jag komma hem. Och sånt. Jag fick komma hem, så då har jag varit så tröjt. Jag som hade mediciner förstås, men jag var inte mycket kvar under kuren i alla fall. Men jag som hade mediciner, så jag var så tröjt. Och så har jag inte kunnat prata riktigt ordentligt. Så därför jag också har jag varit bort från knas. Så då, det två där vi kunde så se till det här gädd också förstås. Men han syns inte mer. Så då har jag varit så tröjt. Så jag har inte orkat riktigt och inte kunnat prata ordentligt. Men nu kan jag prata helt okej. Så därför har jag varit orsak varför jag var bort. Så här är min korta story time. Men i alla fall ska vi börja komma smätt ut mycket nya videor som ni ska få se. Bland annat en noodle-challenge som ska komma ut också. Och så syns vi senare. Så thank you for me. Ciao!